Va? Det där är subs. Är det? Ja, de stannade väl innan. Nu måste vi sticka, hej då. Nu är det bara köra inget. Nu är det bara köra. Ica stänger om 7 minuter typ. Så vi är ganska jävla bråttom. Vi ska hela vägen till Täby centrum. Behind the scenes. Nu, nu, nu får jag springa. Nej, ta mig mot dig. Nej. Abbe, Abbe. Okej. Vi hinner. Vi hinner. Åh shit, det stängde där. Jag fortsätter. Här, här, jag går. Här är de. Jag har inte sett dem här. Nocco. Ett flak för 380 spänn. Melonkrusch. Nu kör vi. Yes. Skål. Vi lyckades få tag i Rickan som ni såg. Ser du badass jag är nu eller? Vad ska de göra åt saken? Nice. Vad ska de göra åt saken? Så här är den då. Nocco melonkrush eller någonting. Meloncrush. Meloncrush. Så som ni vet squad så dricker jag oftast inget annat än vatten. Men typ samma. Men Abbe är dåligt inflytande så nu ska vi knäppa den här. Okej, okay, så vi ska pröva den nya Nocco nu då. Och se om den är god helt enkelt. Det är Nips Nocco. Deras andra Nocco. Nice. Och hoppas att den är god för att Nip är bra. Ja. Ej, den smakar god just det. Den var ju faktiskt väldigt god. Den var jättegod. Den var väldigt god. Oh shit, vad bra. 0 gram socker också. Ja, det står ju framsidan. Sockerfri. Mm, jag vet, men... Så den här är sockerfri men smakar inget annat än socker. Vilket får min lilla hjärna att tänka att den innehåller förmodligen en massa skit som inte är särskilt bra. Men den håller i alla fall ingen socker. Ja, men i alla fall. Utav typ 10. Den här får en stark 8. 9 av mig faktiskt. Den här kommer jag dricka mer av. Smakar för att, lite för sött för min smak. Jag gillar så att den dricker. Den är goda. Mm. Den smakar de här vattenmelongodisarna med socker på, du vet. Mm. Eller med typ salt eller vad fan det är. Jag tycker de smakar lite mjuka. Icebreakers. Ja, icebreakers. Mm. Precis, det är exakt vad de smakar. Mm. Så vattenmelon icebreakers smakar de exakt som typ. Ja. Med kolsyra då. Ja. Det är lite svårt att få i godisformat, men... Inte sponsrat, men jag önskar det var det. Så Nocco, om ni tittar på det här. Hit me up. Hit me up. Me. Ja. Inte du. Min business mail finns i beskrivningen. Samma för mig. Fan, jag känner vi för lika alltså. Det var det inte längre. Båda sitter med merch. Båda har ripped jeans. Jävlar, ja. Båda så sportar sin merch. Svarta jeans och lite så här skateskor. Ja, jag måste ha... Jag får inte ha kaps på mig. Men ser ni den här i butiken, gå och köp den för den faktiskt... Det är värt att smaka den. Den är, ska jag välta eller, den här var godare än Caribbean, om jag, alltså första gången jag smakade Caribbean så tyckte jag inte om den. Men. Men om jag ska vara ärlig så köper ni hellre Imstal eller Ramlösa. Imstal faktiskt. Imstal. Ja, alla dagar i veckan, hellre Imstal. Men den var väldigt bra för att liksom... Men om man ser den då tycker jag man ska smaka. Mm, man kan pröva den. Men det ska inte bli en vardagsdryck, det är inte bra. Om man inte gymmar. Mm. Om du gymmar då, men de flesta som dricker Nocco gör inte. Jag vet, det är jävla kul. Det är bara så stinkiga 10-åringar. Det är hype. Som ja. Jag. Ja, men god. Popcorn. Det blir som en liten minivlogg nu. Jag har köpt en stor popcorn liksom. Jag kände för att köpa en stor popcorn helt enkelt. Nej men vi ska sticka hemåt nu. Eller jag och du. Ja, ja båda. Skitsamma. Men jag vet inte hur lång den här videon blir. Det är bara dricka liksom. Meddela folk där ute som inte vet att den existerar. Så vet ni det. Okej, nu har vi kommit till den delen när man ska öppna hand. Som ni ser, jag har fulla händer. Fula händer, jag vet. Fula också. Fula händer. Ja, det har också. Det skulle jag egentligen sagt.